Tack så mycket. Anders heter jag. Med mig har jag Erik och Fredrik som har hjälpt till. Eller en del av laget. Vad vi har gjort då, vi har gjort en iPhone-app. Syftet, vi vill ge folk ett helt nytt sätt att kommunicera. Varför gör vi det här? För att vi tror att folk är trötta på att kartläggas av Google och av Facebook, att de sparar allting vi gör. Plus att det kan vara skönt att prata med folk som man inte känner ibland. Man biktar sig eller får av en kompis. Lösningen, man frågar i appen, någon svarar i appen, man vet inte vem. Allt är anonymt, allt försvinner. Affärsmodellen, här kör vi samma som Instagram. Här är skärmdumpar. Man skriver in sin fråga, kommer jag vinna 24-hour business camp? Och ladda ner appen för att svara på det här, mejla eller skriva på Twitter till Strangers app. Och vi började för 24 timmar sedan och den fungerar just nu. Tack för oss. Kom igen! Wow!